När man bor på Solar Blue finns det alltid någon polare omkring som man kan surfa med. Erik, vi drar till Bergben som omväxling. Vill du hänga på? Kanske senare, jag vaxar brädan. Lägg av, har du på mig kommer den sjunka. Jag kommer ikapp er. Men ibland känner man inte för att hänga med hela gänget. Ibland vill man bara hänga med en person, trots att han inte vet om det. Du Amy, sist till stranden är en gammal bodyboard-surfare. Vänta! Jag har något i foten. Ja, får jag titta? Jag kanske kan få ut det. Lurad! Alldeles för enkelt, Erik. Men... Det var stort. Nej, inte alls. Du fuskar ju. Jag har ju sagt att snälla killar kommer sist. Försöker du säga att jag är snäll? Kanske det, om du inte står på min handduk. Oj. Hur går man från att ha en tjejkompis till att få en flickvän? Är det något hemligt knep? Om du lärde ut sånt här i skolan skulle jag ha lyssnat på allt. Den där killen är seriös. Han står och fotar klockan 7 på morgonen. Vi borde bjuda på ett schysst åk så han kan få några bra bilder. Okej, okay. Får se vem som gör det bästa hoppet. Kör till! Väldigt bra vågor där ute. Tack! Jag hade lite tur med den sista. Dan Blaylock, Stax Magazine. Skämtar du eller? Stax är min favorittidning. Det säger väl säkert alla, men jag liksom... Sätt på den här. Du är en av dem på Solar Blue, va? Ja. Får jag fråga vad du heter? Eric. Eric Tanner. Vad kommer det här vara till? Jag vet inte riktigt än, men... Schysst kompis. Hoppas vi ses igen. Ja, självklart. Nej, vänta. Du glömde den här. Behåll den! Det är helt otroligt. Den här killen kom från Stax. Tidningen? Ja. Och kolla här, jag fick den gratis. Fjäskare. Mm. Är det fortfarande så att snälla killar kommer sist? Nej, nej, ge tillbaka den! Okej, okay. Jag vet hur jag är surfkompis Eric. Och den roliga Eric. Det är lätt, men hur blir jag pojkväns Eric? Jag har ingen aning om. Där är hon, min drömbräda. Vad är det för speciellt med den, förutom att den är så dyr? Skämtar du? Den är typ okrossbar. Superlätt epoxyresin. Datordesignat för att ge den ultimata åkupplevelsen. Varför är killar så fixerade vid teknik? Det funkar. Todd Johnson vann på Hawaii med en sån där. Todd Johnson kan vinna på en tegelsten med fenor. Jag skulle gärna vilja se någon försöka. Säg inte att du också är förälskad i den. Det är väl alla, den är ju perfekt. Men köp den då. Det skulle jag om den inte kostade 8000. Ja. Ah, där finns något annat man kan dregla över. Är den inte supercool? Rätt snygg faktiskt. Mm. Ah, ja, vi får väl drömma båda två. Eric, vi måste snacka. Om det gäller sprickan i fönstret så var det en olyckshändelse. Vilken spricka är det på? Det är nog med ett märke bara, man märker det knappt. Eric, mitt kontor. En kille från surftidningen Stax kom förbi med det här. Åh, utmärkt. Får jag behålla dem? Visst, de kommer att vara en del av ett reportage om lovande juniorer. Bilder på mig i Stax? Du skämtar med mig, eller hur? Men det är inte allt. Det är otroligt. Stax är ju min dröm. Jag har liksom en hel hög av dem under sängen hemma. Erik, låt mig prata klart. Du får betalt. Betalt? Exakt. 10 000 spänn, kontant. Erik? Är allt okej? Okay? Erik, det är fantastiskt! Ja, 10 000 spänn för ett enda hopp. Snacka om lätta pengar. Varför ska man tävla överhuvudtaget? Det är därför en del surfer bara reser runt jorden, fångar vågor framför kameran och får rejält med pengar för det.
Det skulle vara mitt drömjobb. 10 000 spänn, jag har aldrig haft så mycket pengar förut. Och vad tänker du att du ska göra med dem? Jag vet inte än. Men nu kan du ju köpa den där brädan. Ja, jag antar det. Varför inte? Det är inte varje dag man får så här mycket pengar. Du kan ju lika gärna använda dem. Ja, du kan väl lägga det på något som du faktiskt tycker är roligt. Jag vet inte, det känns bara inte så bra att bränna allt på en gång, helt själv, fattar ni? Om det är ett problem kan du alltid ge dem till mig. Hörru, det kommer inte finnas kvar för alltid. Om du inte är snabb så kommer någon annan köpa den. Ja, jag vet. Den där brädan var speciell. Men hur mycket jag än ville ha den var något annat som jag hade lust att köpa också. Du, Erik. Kommer du eller? Ja. Stoppa undan pengarna. När du köper en så här dyr bräda får du provköra den innan du köper den. Utan att betala den? Absolut. Epoxybrädor är nästan okrossbara så du kan ta med dem och provsurfa dem. Bara du kommer tillbaka med den imorgon bitti. Ja, jag kommer inte säga nej till det direkt. Du ska få skriva upp det i boken. Vi kommer behöva en liten deposition, typ 2000 spänn. Visst, inga problem alls. Lägg av, den är lättare än luft. Alltså, de här har så mycket flyttkraft. De kan vara lite svårkörda. Men det är som att byta en skateboard mot en sportbil. Det låter rätt okej faktiskt. Nu. Oh. Aj, hade väntat mig mer för 8 000. Du, om du inte är nöjd kan du alltid ge den till mig. Var har du varit? Överallt i stan. Jag visste inte att det var så himla mycket jobb att handla. Oh, hej, storslösaren. Erik, vad är allt det här? Få se. Det här är en cappuccino-maskin. Och det här är en smörgåsgrill. Vad tycker ni? Grymt. Men hur går det ihop med att köpa brädan? Ja, eller ska du lämna tillbaka den? Nej. Inte alls. Jag har mycket kvar. Men det här är till er allihop. Ni vet, till huset. Till oss? Det hade du inte behövt köpa. Det är jättesnällt, Erik. Ja, det är det. För snällt om du frågar mig. Det måste vara en muta. Ja, du vill att vi ska låta dig vinna nästa tävling, eller hur? Lägg av, killar. Jag behöver inte muta dig för det. Jag kommer vinna ändå. Säkert, hörru. Jag tycker det är väldigt generöst. Men ni måste göra er egna cappuccino. Ingen fara, Gilly. Det är verkligen schysst, Erik. Men du borde inte ha köpt det. Det är ingen stor grej. Jag bjuder på pizza och film, någon som är på? Ja, ja. Bra. Schysst. Okej, klar. Den sista cheesecaken var en riktigt dålig idé. Jag får inte ge mig ett dugg till. Tack, Polan. Det är lugnt. Det får jag, men då måste jag magpumpas efteråt. Erik, är du säker att du inte vill att vi betalar? Ja, jag sa ju att jag bjuder. Tack. Du, Amy, mår du bra? Du brukar inte direkt vara så här tyst. Var det filmen? Eller var det pizzan? Jag fattar inte varför du slösar bort dina pengar sådär. Vi är vänner, du behöver inte imponera på oss. Jag försöker inte imponera på någon. Jag hade ju tur. Och jag försöker bara dela med mig av turen till er. Men du gör av med det för fort. Du kommer sumpa allt. Nej, inte alls. Och om jag gör av med för mycket har jag lite pengar på banken som reserv. Är du säker? Ja, du behöver inte oroa dig. Det är under kontroll. Kolla in vågen där borta. Du borde vara där ute på din drömbräda. Ja, kanske sen. Okej, om du tänker göra det, gör det nu. För du kommer aldrig få ett bättre tillfälle.
Du, jag hade tänkt ge dig den här tidigare, men alla andra var ju där. Vad är det? Bara ett sätt att ta reda på det. Eric, det är för mycket. Gillar du den inte? Jo, jag älskar den. Den är bara så himla dyr och... Jag vet inte riktigt varför du ger den till mig. Nu gäller det. Det är nu du ska berätta vad du känner. Det är det hon väntar på. Ja, det är eftersom jag... Fortsätt, säg det. Eftersom vi vänner. Du vet, surfpolare. Va? Varför sa du så för? Surfpolare. Ja, jag sa att jag ville dela med mig av turen till mina kompisar. Kompisar? Visst. Det här är en katastrof. Dra härifrån innan du gör det ännu värre, om det ens är möjligt. Du, jag tänker dra tillbaka. Kanske ska hinna med några vågor innan kvällen. Okej? Okej. Vi ses. Eric, din idiot. Du hade ett perfekt läge, men du sumpade. Varje gång hon kollar på dig nu kommer hon se tönt skrivet med stora bokstäver i pannan på dig. Lägg av, det måste ju vara här någonstans. Ursäkta mig, du har inte sett en bräda spola till land? Nej, tyvärr det har jag. Hörrni, jag tror brädan är borta. Det är nya. Hur kunde den försvinna? Jag hamnade under en stor våg. Gick fotlinan av? Nej, jag hade inte den på mig, jag hoppade. Du hade den inte på, men brädan är inte din än. Jag vet. Det var ju som att be om det. Kan ni bara hjälpa mig att leta? Det är bäst jag hämtar sin... Var det någon som såg? Inget. Jag är ledsen. Tyvärr. Erik, det här är meningslöst. Det är för mörkt ute. Brädan driver antingen ut i havs eller så plockar någon upp den. Det kanske sitter fast i några klippor. Strömmen kan ju ha drivit den åt sidan. Det är för farligt att leta bland klipporna i mörker. Okej, vad gör vi nu då? Vi väntar till imorgon bitti och då tar vi ut båten och letar ordentligt, okej? Det är ingen fara. Den dyker säkert upp imorgon. Ja.
Det är ingen fara. Den dyker säkert upp imorgon. Ja, den kan inte ha kommit så långt. Erik, jag hoppas att det är lugnt att jag... frågar. Har du tillräckligt med pengar för att betala för allt? Ja, såklart jag har. För vi har inte börjat använda kaffemaskinen eller smörgåsgrillen, och vi kan absolut lämna tillbaka dem och få tillbaka. Har du tillräckligt med pengar för att betala för allt? Ja, såklart jag har. För vi har inte börjat använda kaffemaskinen eller smörgåsgrillen, och vi kan absolut lämna tillbaka dem och få tillbaka pengarna. Aldrig, det var present. Jag lämnar inte tillbaka dem. Det är ingen fara. Jag har råd med det, okej? Okay? Hur är det med dig? Det är lugnt. Men jag kommer må mycket bättre om jag hittar brädan imorgon. Om vi inte gör det? Då verkar det som att jag lagt ut 8000 spänn på ingenting. Här, ta den här. Vad ska den till? När läget är som det är, då skulle inte jag vara en bra vän om jag behöll den, eller hur? Amy! Amy! Jag kommer inte lämna tillbaka den, ledsen. Men lägg av, det måste du. Jag kan inte behålla den. Inte nu. Men du har inget val. Man får inte tillbaka pengarna. Är du säker? Ja, absolut. Och jag sa att det är lugnt, men det var snällt av dig. Det var ett skämt. Lagar du tak för pengarna? Varför har du inte sagt något, mamma? Nej, nej, nej. Du har rätt. Du skulle få ta dem i nödfall. Du får inte regna in i huset, eller hur? Nej, nej, jag klarar mig. Ja, inga problem. Okej. Okay. Älskar dig också. Hörs. Är allt som det ska? Ja då. Det var bara familjegrejer. Något nytt om brädan? Sim och Fly kollade runt i viken och de såg ingenting. Det måste ju finnas andra ställen att leta på. Vi har inte tid. Brädan ska ju liksom vara tillbaka i affären nu. Jag måste ta dit och berätta de dåliga nyheterna. Vänta. Upphåll dem så hinner vi leta en sista gång. Jag vet inte. Är du säker? Varför inte? Det är väl värt att försöka. Ja, okej. Planerar du en surf för ett flykt? Nej, jag försöker bara lista ut vart Erics bräda kan ha hamnat. Jag trodde vi hade gett upp. Ja, Simo och Fly har väl redan letat efter den? Jo, det har de, men jag tror inte att de fattar hur stora problem Eric har om man inte hittar den. Jag vill inte säga det, men han kan liksom bara skylla sig själv. Och dessutom sa han att det var lugnt med pengarna. Tro mig, det Eric säger och det som snurrar i hans skalle är inte alltid samma sak. Amy, om du vill göra det här på riktigt, kan jag gå in på datorn och ta fram vindriktningen åt dig? Kan du?
Det skulle vara helt fantastiskt. Men det är ändå inte helt säkert. Du får bara fram flera olika platser där den kan finnas ut med kusten. Det låter ju som lite många ställen för bara två personer. Ja, vi kanske också kan hjälpa er att leta. Visst, då slipper jag ju göra läxorna. Tack hörni. Jag kollar om Rachel och Mike också kan följa med. Tjena. Hej. Hur kändes brädan då? Ja, bra fråga. Grejen är att det var så stilla igår så jag inte riktigt kunde prova den. Ja, ah, okej. Okay. Ja, så jag undrar om jag kan ha den lite längre. Om jag ska vara ärlig så gillar inte chefen att brädan är borta med en dag. Ja, men bara ett par timmar. Det skulle inte skada någon. Och det är bra vågor på gång. Okej, okay. Du får till eftermiddag, men inte mer än så. Tack så mycket, jätteschysst. Om du inte är tillbaka då måste du betala. Det vet du va? Ja, ja. Amy och Mike, här har ni era platser. Bremers Point, är du säker? Ja, det är osannolikt, men det är en chansning. Dylan Curry, häng på nu, vi har inte tid att diskutera. Rachel och Brooke, här är era. Det är en bit bort, jag är ledsen. Inga problem, jag känner för en springtur. En springtur? Det där är ett maraton. Bäst vi börjar röra oss då. Curry! Jag såg precis ditt meddelande, vad har ni på med? Eric, perfekt timing. Vi ska leta reda på de här ställena tillsammans. Okej, okay, vad gör de andra då? Vi har delat upp oss i grupper. Och vi borde kunna hinna kolla på alla ställen där brännan kan ha spolats i land. Det är ju fantastiskt. Tack så jättemycket. Du, tacka till mig. Det var Amy som fixade. Hur gick det för er? Tyvärr. Ingen annan som hittade något heller? Nej, inget. Jag fattar inte. Enligt mina beräkningar borde den ha funnits på en av de här platserna. Ledsen, Polen. Vi har gjort allt vi kan. Ja. Tack allihopa för att ni försökte. Jag menar det. Bäst jag drar till surfaffären. Ingen vits att skjuta upp det. Vänta lite. Vi kan väl lägga ihop pengarna. Aldrig i livet. Jag menar, tack, men det var mitt ansvar och ingen annans, okej? Okay? Hej. Var har du varit någonstans? Här, ta dem här. Nej, jag sa precis till de andra Eric, att jag inte vill... jag lånade tillbaka klockan. Jag fick tillbaka pengarna. Men jag vill att du skulle ha den. Du, om det är någonting du vill berätta så är inte det bästa sättet att ge mig en present. Ärligt så skulle jag bli mer imponerad om du bara sa det rakt ut. Tre och fem, tre och sju, tre och åtta, plus depositionen på 2000 spänn. Det är bara 5800. Ja, jag vet. Det är allt jag har. Det fattas fortfarande 2 och 2. Ja, jag vet. Om du har något som behöver göras, kanske jag kan jobba av resten. Jobba av det? Om det var något nytt. Jag är ledsen. Det är allt jag kan erbjuda. Jag måste snacka med chefen. Jag är inte direkt glad över det här. Ja, om det får det att må bättre så är inte jag direkt så superglad heller. Vi kanske skulle kunna lösa det på något sätt. Häng på. Den här verkstaden har funnits här sedan Simon var en liten bebis. Ja, jag ser det. Men nu när vi bygger ut måste allt det här skräpet bäras ut i containern och stället måste städas från golv till tak. Det låter roligt. Nej, det är inte roligt. Det kommer ta det hela dagen idag och nästa helg också. Men om du gör det bra är du inte skyldig oss något mer. Okej?
Jag har inte direkt något val, eller hur? Okej. Jag kör. Yep. Jobba på! Amy, vad gör du här? Jag undrar varför det tog så lång tid. Nu vet du det. Välkommen till min mardröm. Du kommer missa massa träning. Sigma kommer bli galen. Jag kan inte göra något åt det. Så var det borsten då? Va? Amy, du borde inte vara här. Du behöver inte hjälpa mig. Jag vet. Det är lugnt, jag fixar det. Nej, det gör du inte. Kan du snälla sluta säga så? Jag har aldrig burit så många lådor. Jag har aldrig borstat bort så mycket damm. Tack, Amy. Jag är skyldig dig en tjänst. Verkligen. Min träningsvärk kommer inte direkt glömma det här i första taget. Hej på er. Ni behövs på baksidan. Oh. På en gång. Min bräda! Det stämmer. Den ser fortfarande helt okej ut. Förutom några små repor. Och den äckliga fisklutten. Vi letar överallt, Simon. Var hittar du den? Gjorde jag inte. En kompis var fiskare idag. Han hittade den bland klipporna. Han trodde jag skulle gilla den. Sa vad han hittade den exakt? Jag tror han sa Bremers Point. Bremers Point? Det var ett av mina ställen. Jag visste att jag hade rätt. Det är helt otroligt. Jag längtar efter att få dig ut och köra igen. På ett villkor. Att du aldrig tar av den här. Okej. Tack. Okej. Du har en sista chans. Försök inte paja den här gången. Amy. Vad är det? Du vet allt det där jag sa tidigare om att vi bara är vänner. Surfpolare. Det var inte sant. Menar du att vi inte är vänner? Nej, nej, nej. Självklart är vi det. Men jag menar att du är inte bara en vän. Du är något annat. Du är annorlunda än mina andra vänner, menar jag. Jag är ledsen. Jag är inte så bra på det här. Ingen fara. Jag tror att jag vet vad du vill säga. Gör du? Är det det du försöker säga? Ja. Det var i stort sett allt. Alla är på väg ner för att surfa. Är ni sugna på att följa med? Ja visst, det vore kul. Bra, vi ses där nere. Kom igen, först till stranden. Nej, jag är ledsen. Jag fick inte knät av allt bärande. Det hade ingen aning om. Det kommer inte påverka surfingen, eller? Lurad. Jag lärde mig av den bästa! Lägg av, Erik! Det är verkligen taskigt! Kom igen nu! Skynda dig, Amy! Men, först är ner! Hör du?